Jag ska inte se vad jag ska packa i bilen. Jag ska öron på allt. Hej och välkommen till vecka 36. Nu börjar det närma sig, alltså med stormsteg. Och nu har jag ju gnällt det här om att jag typ inte har gjort i ordning någonting och bla bla bla. Så att den här veckan, nu ska ni få följa med. Vi ska åka, först har vi köpt nu en bedside crib som står hemma hos min bästa vän. Och vi ska gå och hämta den innan vi sen åker iväg till Mall of Scandinavia tillsammans med min pappa, Olivers och bebisens morfar, min lillebror och hans pappas fru då. Och då ska vi minsann leta efter typ bebisens första outfit. Jag tänkte att vi skulle se till att vi liksom har allting för BB-väskan. Så, nu ska vi och hem här till min bestie som också är gudmor till Oliver. Titta nu. Kolla. Vi hälsar på tant Johanna. Vi ska hämta vår bedside crib som vi har köpt. Okej, här har vi då my best friend. Och det var inget babys bedside crib, utan det var en baby shower! Hur känns det? Nej men alltså jag har ju som sagt precis börjat det här avsnittet med att vi ska åka nu till Mall of Scandinavia och liksom packa BB-väskan. Men vad trodde du då? Men vi skulle åka hit, jag filmar i hissen på vägen upp. Okej, okay, vad vi skulle göra? Vi ska hämta bedside crib. Så du... Som inte är här. Men det här är här. Nu är det här väskan. Jag blev jätteöverraskad. Jag vet inte. Fetaost och en västerbottenpaj. Ja, men du kan berätta vad som är gjort här. Förberett. Vad sa du? Du kan ju berätta vad som är förberett här när du kom in. Jag ska berätta vad som är förberett. Ja, du kom in här. Vad ser du här? Du får berätta. Ja, jag ser en himla buffé av grejer. Med liksom sallad, krutt, vad heter det? Massa pålägg. Elin, liksom. Men det här är din andra baby shower, va? Ja. Hur var din första? Ja, men det var ju typ lite liknande fast andra grejer här på bordet. Är det självklart att man ska ha en andra baby shower? Nej, men det tycker jag ju verkligen inte. Eller? Tycker du det? Alltså, jag vet inte om man vill. Du förtjänar det. Tack. 100%. Alla förtjänar det. Men det kan också vara att man inte alltid får till att hinna med. Vad sa du? Det kan alltid vara så att man inte får till att hinna med en andra bild. Eller hur? Det är så länge som vi såg det. Vi har så länge. En gammal deltagare som är med här. Som jag har pratat med dig. Men det är konstigt. Men du har ju precis också haft det så här. Vad hände sen? Ja, exakt.
på kanalen som ni kan kolla in. Och min lilla unge sov ju i det rummet där just nu. Hon är med här! Men gud, hon sover! Jag tycker jag hörde någon bebis. Eller bebis, hon är ingen bebis. Sigrid är alltså 1,5 minuter. Det är ingen bebis. Nej, och ja, nu känner jag att vi måste starta upp tjejpodden. Ja, men verkligen. Det är så mycket problem. Det är så mycket att prata lite. Det kommer ju snart vara 2 förlossningar som vi inte har pratat om. Mm. Hej Sigrid! Kan du säga baby? Baby! Är det en baby i magen? Baby! Nu ska vi åka hemåt med massa presenter och mat och grejer. Okej, det var inte alls vad jag hade tänkt att den här vloggen skulle handla om nu. Det är en baby shower. Hej! Nu så ska vi åka och köpa grejer till lillebror och babyväskan. Eller hur? Nej! Jo! Nej! Nu har jag hittat det. BB till BB-väskan. Det här är första outfiten som man får i en liten påse. Och så är det liksom dreglis. Oliver! Vad ska jag? Mamma håller på att berätta. Kolla, kom och kolla. Det här ska lillebror på sig när han kommer. Ja. Har du sett? En dreglis och sen en liten body. Och så ska han ha de här byxorna. Fint va? Vilken fin tröja! Nu är det dags för glass. Här är då Olivers morfar. Och här är Olivers morfars fru. Och där är min lillebror. Och här är Oliver. Ska vi äta glass nu? Ja! Ja! Jag fortsätter kämpa. Nu är vi på fjärilshuset. Alltså nu har min pappa bor ju i Umeå så att de har åkt hem, men jag tänkte att nu ska ni få se vad jag ska packa i BB-väskan. Det känns så skönt att äntligen göra det här. Och alltså det mesta är typ helt onödigt tycker jag, utan nu ska ni få se vad jag vill ha. Jag har packat med bara en outfit, liksom en sån här skön amnings-BH och mina absolut bästa fladdriga gravidbyxor så att den har plats för postpartum-magen och sådär. De här två grejerna är från Boob Design. Jättesköna grejer. Och sen då till toppen så har jag min skönaste, mysigaste outfit. Det här är liksom bara ett litet linne att dra över, men det är speciellt den här stora, mysiga koftan. Det här är gamla grejer så att kan inte tipsa er. Perfekt skön outfit att åka hem i. För att när man väl är på sjukhuset då har man ju bara liksom den här sjukhusklänningen på sig. Så att man behöver liksom inte ha
kläder att ha på sig där. Om man inte verkligen vill det. Men jag trivs jättebra att bara gå runt i den där stora fladdriga klänningen. Så att jag kommer göra det. Och jag har inte med mig några trosor. För att jag kommer ha nättrosor med en stor förlossningsbinda som man får på sjukhuset. Så att jag har inte med mig några sådana grejer heller. Däremot amningskupor. Lite amningsinlägg och sånt där som jag kan ha på i BH på vägen hem. Eftersom att jag redan nu börjar läcka så antar jag att det kommer bli lite sånt. Och på min baby shower så fick jag såna här mysiga sockar. Så att de tänker att jag ska ha med mig också. Jättemys. Högtalare. Och sen har vi inte köpt det här än. Men jag ska köpa lite så här elektriska ljus och ljusslingor. För att vi vill skapa en väldigt så här mysig stämning. Jag vill ju föda i vatten. Så vi ska försöka göra det liksom så här. Vi ska försöka då släcka ner. Ha liksom lite mysiga ljusslingor runt omkring. Och ha liksom musik. Jag ska typ göra en spellista tror jag. Eller om man bara vill ha lite så här lugna vågljud eller liksom någonting sånt. Mysfaktor på topp i alla fall. Sen får man ju se, det kanske inte alls blir så, man hinner inte göra det mysigt utan, men det är ändå liksom så här min vision. Och sen så till bebisen så tänkte jag ha med mig en mysig filt. Den här fick jag också på baby showern. Jättefin. Så en mysig filt. Och så har jag också köpt en sån här liten gullig mössa och små tossor, eller vad man säger. Och sen köpte vi ju den här fina nu när vi var handlade som Oliver fick. Alltså så himla smidigt att ha liksom allting i den här lilla påsen. Så har man liksom outfiten där. Och där har man liksom den här pyttelilla gosig mössan. Och det här är liksom hur gosigt. Så där har vi outfiten som han kommer att få åka hem i, all done up, i en fin liten påse. Och är det kallt så har jag också den här, lite mysigare fleece-onesin, med öron. Älskar öron på allt för bebisar. Och sen har jag tänkt ta med mig napp också. Men annars, jo, en liten necessär till mig själv. Som jag har packat med bomullspads. Face-rengöring. För att man känner sig otroligt ofräsch, ska jag säga. Efter man föder barn. Och så lite som moisturizing. Moisturizing. Det här är viktigt. Bara få känna sig fräsch. Alltså det skönaste, bästa grejen jag gjorde efter förra förlossningen var att duscha. Och få känna sig bara så här återfuktad. Så det är viktigt för mig. Men det här är liksom typ det jag tänker mig. Jag ska ha med mig. Kanske är det någonting jag har glömt. Kanske är det något jag lägger till sen. Såklart liksom så här mobilladdare och bla bla bla. Men jag har bara en mobilladdare. Så jag får hoppas att jag kommer ihåg den. När vi åker. Så det var i alla fall allt som jag nu ska packa ner. I BB-väskan. Och där tänker jag också att vi kan faktiskt avsluta vecka 36. Alltså vecka 36. Helt sjukt. När tror ni att han kommer egentligen? Det känns helt galet. Det kan liksom vara när som helst. Vilken vecka som helst. Jag hoppas, hoppas, hoppas innan BF. Men det vet ni ju. Vi får se nu då. Nu ska jag ju börja. Jag har redan börjat ta lite nattljusolja. Jag ska börja experimentera lite med de här sakerna. Så får vi se hur det går. Jag mår i alla fall mycket bättre, vilket känns väldigt skönt. Så hoppas ni har fått en härlig vlogg att titta på den här veckan. Så ses vi nästa vecka.